är naturligtvis otroligt stolt och tacksam över att en av världens absolut mest begåvade fotografer lägger så mycket tid, energi och engagemang på den här frågan och på den här utställningen. Och då om du tittar in i kameran. Jag tror att det är en av hemligheterna bakom det som händer bakom Mickes lins, det är ju just hans sätt att närma sig människor, att han inger ett sånt enormt förtroende och förvaltar det förtroendet på ett unikt sätt. Jag ser ju precis som många andra en farhåga i ett historielöst samhälle, eller ett samhälle där ungdomar inte känner att de bottnar i sin historia. Och ett samhälle där ungdomar inte har kunskap om historien riskerar ju att göra samma misstag om och om igen. Dels att inte få glömmas det som har hänt, men också att påminna alla på något sätt att, eller att det sker idag också. Fantastiskt att få göra och träffa de här människorna och höra deras historia. Perfekt, va? Perfekt. Vem är det där då? Ja, det är jag. Stilig kvinna. Ja, då. Jag får tacka för att ni tog er tid med mig. För att jag vill att det ska komma ut i skolorna. Rörande, mer än vad jag kunde föreställa mig, helt klart. Ja, vad ska man göra? Så länge skutan kan gå.